väg mot nu är vi på väg mot och nu kommer en ambulans där borta och nu är vi på väg till vattenfallet. Den här videon kommer inte bli, nu kommer inte vara så jättelång, jag vet. Jag är tvungen att pausa videon eftersom den är, det är bara 6 och 19 minuter kvar. Jag måste. Så det kommer inte bli kanske någon video på länge snart. Mamma. Nu är vi i vid vattenfallen. Ser ni hur det forsar där? Det kommer bli en större vattenfall nu när vi åker upp. Där. Hur det forsar. Nu är vi vid forsen. Hör ni hur det dånar och brusar? Jag tror det finns, brukar simma en massa laxar här på våren eller sommaren. Kan det nog göra. Kan vara bra fiske tror jag. Här. Wow. Och sen så går det gå åt det här hållet. Ser ni? Där. Mamma, den där butiken är... Mamma, den där butiken är öppen, mamma. Den där butiken är öppen. Gärna gå in och kolla, för jag för mig finns ett hål som man kan se ner där inomhus. Det går att gå in där liksom, alltså i den där butiken. Liksom så finns det ett hål där, ett glashål. Ser ni hur det brusar där? Där nere är det bruta forsen, man ser inte så bra eftersom det är mörkt. Men jag kan se bättre på ett annat ställe. Här går vi då och ser bättre ner i... Ser ni alltså? Här har vi vattenfallet. Det här är som gluvafallet i Ronja Rövardotter. Ser ni vad häftigt? Alltså, hade man trillat ner i den där forsen så hade man varit död. Vad mäktigt det här är. Wow.